Hej Hejsan! Dags att visa lite hur vi kan göra för att minifiera saker och ting. Att minifiera saker och ting har ju både för och nackdelar naturligtvis som vi kom fram till alldeles alldeles nyss. Jag tänkte visa några exempel på hur vi kan göra för att minifiera lite resurser som vi använder. Jag har gjort en webbsida och det första jag vill göra på den här webbsidan är att minifiera HTML-koden som finns här. Jag markerar all HTML-kod och trycker på Copy. Därefter surfar jag till HTML-minifier-sidan och pastar in min kod där. Så på det här sättet ser koden ut och när jag, trycker, jag kan trycka på advance också för att få lite specifika saker som jag vill göra på koden. Men låt oss säga att vi låter standardalternativen vara färdig. Och jag trycker på minifiera knappen och här får jag då en output. Det som har hänt här är att originalsajsen på dokumentet var 5,8 kilobyte. Den blev 3,7 när jag minifierade den och jag har sparat hela 35 procent genom att helt sonika beskriva html-koden på ett bättre sätt. Jag eh, kopierar den där texten och ersätter texten på min sida med det där. Nu har jag Prettier installerat så om jag sparar den här filen nu så kommer den att automatiskt se till att göra det hela på ett snyggt sätt. Så jag får nog använda en annan texteditor för att på ett bättre sätt kunna demonstrera just vad som händer när jag sparar den här också. Så om jag sparar dokumentet då hoppar jag naturligtvis tillbaka till originalet. Men jag får antingen stänga av Prittyear eller spara i något annat program. Sådär. Nu har vi lyckats att minifiera HTML kod i alla fall. Nästa sak som jag vill kunna minifiera är ju min CSS. Så på det här sättet ser CSSen ut just nu. Jag markerar all CSS, kopierar den och koppar till CSS minify eller CleanCSS.com som fanns idag. Jag klistrar in min icke minifierade CSS. Den ser ut på det där sättet och jag kan då trycka på css minify för att få ut en mer effektiv variant. Det där ser bra ut så jag kopierar det där som skapades, hoppar till min CSS-fil och klistrar in den. Det som vi kan se här är att eh, Både på HTML-koden och på CSSen. Jag kan väl ta och kontroll-Z där. Så det den har gjort är att den har tagit allt vad HTML-kod heter och bland annat tagit bort alla mellanslag och alla kommentarer. Extra tydligt blir det i CSS-filen att eh, kommentarer är ett minneblått. Jag hade ju en del kommentarer i min CSS-fil också. Så all funktionalitet är precis som den ska har inte ändrat någonting på funktion. Det enda jag har gjort är att beskriva HTML och CSS på ett lite effektivare sätt. Det fanns ju en tredje sak som vi kunde mata våran webbläsare med och det var ju en JavaScript. Så jag tar och öppnar min JavaScript-fil som ser ut på det där sättet. Som synes så har jag massvis med kommentarer i den och så vidare. Så vi tar väl och kopierar all texten där. Klistrar in i den här JavaScript-minifyen. Jag kan då välja här vilken variation, vilken variant av ECMAScript vill jag. Vilken, ja, jag kan ändra massa saker på ungefär samma sätt som med de andra minifierarna. Hur vill jag ha det helt enkelt och det blir bra med alternativen som jag har så jag säger Minify JavaScript. Där fick vi upp en avsevärt kortare harang. Jag kopierar den där biten. <hör> Copy på den och pistar in det här. Och exakt samma sak som jag förut hade är då betydligt kortare beskrivet i den här minifyen. Jag komprimerade och sparade ner en hel del. Jag kan se resultaten av det här också. Jag skickade in 885 byte och ut kom det 262 bytes och en kompressionsratio på 70 procent. Jajamensan, det får man nog vara nöjd med. Så där har vi några exempel på hur vi kan använda oss av för att komprimera HTML, CSS och JavaScript. Jag har inte ändrat någonting i funktion. Eller rättare sagt, de här minifierarna har inte gjort det. Det de har gjort är att tagit bort onödiga tecken så att säga. Kommentarer, nyrader och annat som gör det trevligt för en webbutvecklare att läsa. Men kanske inte spelar någon större roll för webb läsaren. Helt enkelt har de blivit effektivare. Tack för mig.